Det känns helt sjukt och fantastiskt. Nej, men det betyder jättemycket att man för en gångs skull uppmärksammas för det man ändå sliter för så himla mycket. Jag vet, alla studenter kämpar extremt mycket med studierna, men nu har jag tagit på mig väldigt mycket extra arbete och att det då meriteras känns jätteroligt. Jag tror att jag vann för att jag just har tagit på mig det här extra arbetet. Slitit hårt och gjort det med stor passion och glädje. Jag hoppas på att få ut då främst inblick in i E.ON som organisation, men även stöttning och backning när jag är lite ute på de här vilda vattnen jag ibland befinner mig på.